Genau, und willkommen zu einem neuen Video von Ja und mein Kompis. Henke hat uns. Der ist gemerkt, aber wir sehen uns in jedem Fall auf der Video Top 10 svenska unga talanger. Vi drar igång. På tionde plats har vi Viktor Gökeres, BP. Tionde. Gökeres. På nionde plats har vi Eldar Rakip, Malmö FF. Från Malmö FF, Eldar Rakip. På åttonde plats har vi Gustav Engvall, Bristol, utlånad till Djurgården. Utlånad till Djurgården från Bristol, Gustav Engvall. Sjunde plats har vi Pontus Dahlberg, Göteborg. Pontus Dahlberg, IFK Göteborg. Sjätte plats har vi Oskar Linnér, AIK. Från AIK, Oskar Linnér. På femte plats har vi Mattias Svanberg, Malmö FF. Från Malmö FF på femte plats, Mattias Svanberg. Och på fjärde plats har vi Simon Tibbling, Jorningen. Från Jorningen, Simon Tibbling. Tredje plats är det nu Felix Beimo, Djurgården. Från Djurgården, Felix Beimo. På andra plats har vi Joel Asoro, Sunderland. Från Sunderland, Joel Asoro. På första plats har vi Alexander. Från Borussia Dortmund, Alexander Isak. Det var det. Tack.